För över 50 år sen träffades Björn Ulvius och Benny Andersson på en bänk i Linköping. I fjol hedrades Abba-medlemmarna med en ny bänk vid platsen där allting startade. Och Under torsdagen var Ulvius på plats för att ta del av installationen. Då avslöjade artisten att han och de forna bandmedlemmarna träffades för inte alls länge sen. För bara en månad sen återförenades Björn, Benny, Agneta och Anni-Frid för att diskutera det nya projektet Virtual Abba. Ulveus är glad över att alla alla fyra kan arbeta ihop efter uppbrottet 1982 och menar att de har god kontakt med varandra idag. Så sent som förra året syntes Abba-medlemmarna på scen tillsammans vid premiären av Mamma Mia! The Party på Gröna Lund i Stockholm.